Sverige måste reformera vårt mottagande av asylsökande och vi måste minska antalet asylsökande från dagens omkring 21 000 per år ner till nivå med våra nordiska grannländer. Men för att vi ska få bukt på integrationen så måste vi också avskaffa EBO, lagen om eget boende. Tanken är att nyanlända som själva ordnar ett boende ska få möjlighet att flytta vart de vill i landet. I praktiken så har den här lagen bara bidragit till trångboddhet, segregation och utanförskap. Som tidigare kommunalråd i en av de kommuner som tagit emot flest EBO som andel av vår befolkning har jag på nära håll mött många av de här familjerna som istället i ren desperation fått vända sig till socialtjänsten för att få hjälp att bo på ett vandrarhem eller en akut boendelösning. Det här är inte en rimlig ordning. EBO innebär dessutom att nyanlända flyttar ut och påbörjar sin etablering i kommuner innan de har fått besked om huruvida de har rätt att stanna i landet eller inte. Och det här påtalade jag tillsammans med flera kommunalrådskollegor redan för flera år sedan, att det här är alltså inte en rimlig ordning. Och jag är väldigt glad att det här nu har blivit Moderaternas officiella politik. Så i korthet så har vi nu föreslagit 1. Att beslut om uppehållstillstånd måste komma mycket fortare än vad det gör idag. Idag kan det ta flera år innan man får besked. Och har då hunnit påbörja sin etablering i Sverige. Det här måste ta maximalt några månader. Under den tiden så tycker jag det är rimligt att man erbjuder språkinsatser och lite samhällsorientering så man påbörjar och lära sig lite om Sverige. Vilket man har med sig även om man sen får besked om att lämna landet. Det här gör man på ett anläggningsboende. 2. Bara personer som fått besked om uppehållstillstånd, att de har rätt att stanna i landet. Bara de personerna ska också flytta ut i kommunerna och påbörja sin etablering på riktigt. 3. Det är att personer som fixar ett jobb, som har ett eget jobb, ett eget inkomst som inte är bidrag, det är klart att de ska få möjlighet att flytta dit jobben finns, där de har ett jobb, där de har en inkomst. Det är rimligt. Men för övriga så avskaffas EBO och man anvisas till en kommun som har möjlighet att ta emot den. Då får man också ett ordnat mottagande. Och det fjärde, det är att bara 2-årskontrakt gäller för nyanlända. Nyanlända som flyttar ut i kommunerna ska erbjudas boende i maximalt 2 år. Därefter gäller eget ansvar, precis som för alla andra kommuninvånare. Man får ställa sig i bostadskö, man får bo i andra hand, precis som för alla andra. Vad tycker du? Dela och kommentera gärna.